uttrycket går det ifrån alliansens sida och från jag som moderat ordförande i kollektivtrafiknämnden att tågen har börjat rulla igen. Det här avbrottet sedan branden i Hässleholm har haft otroliga konsekvenser för Skånetrafikens sida. Vi har för varje fullsatt pågatåg behövt ersätta det med 10 stycken bussar. Och det innebär att vi har i stort sett dammsugit hela södra Sverige för att få hit den busskapacitet vi har behövt för att kunna transportera alla våra pendlare som reser med oss dagligen till och från sina arbetsplatser. Nu hoppas vi att ni kommer tillbaka till Skånetrafiken och att ni väljer att resa med tåg igen.